Och så kämpar lagt in fire. Och Daniel Larsen skorar! Så är det 1-0 till IF. 22 minuter farner och i förra halvlek ett sera gott mål till IF. Och så är bollen hinner med in och vi åter själva. Och till fullföringar som får fätra honom och Daniel Larsen nästas Brostein och så sätter han fotla fyra. Han släpper in under att han läser och skorar! Daniel Larsen är till 2-0 framför Skjern i hemmasamling. Ja, det kører ikke IF.